Nu har vi hört Linda berätta om vad man gör i Finland. Och då är det ju på sin plats att fråga sig, vad gör vi i Sverige i så fall? Och det händer saker i Sverige, men vi är inte i samma hastighet som Finland, eller England för den delen, och många andra länder. Däremot har det pågått en process nu under snart 2 års tid där Skolverket fick i uppdrag att utreda på vilket sätt man kan jobba för att förbättra förutsättningarna vad gäller digitaliseringen av skolan. Och det gäller från förskola till gymnasie. Och man har jobbat i 2 parallella spår, ett för förskola och gymnasie, eller ett för förskola och grundskola, ett för gymnasieskolan. Och Skolverket hade en mängd olika möten, expertgrupper och grejer, men det uppdrag de fick att lösa fick de i praktiken, tror jag, 10 månader på sig från ax till limpa. Och när det kommer till att utreda saker på en myndighet så är det exceptionellt kort tid. Och det färgar lite granna, tycker jag, vart man befinner sig med de här förslagen idag. Skolverket skrev de här förslagen och sen har man lämnat ifrån sig dem till regeringen som ska fatta beslut om hur de här förändringarna ska ske. Och det vi vet som regeringen har sagt, det är att man har för ambition att införa programmering i grundskola och förstärka den i gymnasieskolan. Och förändra kurs- och läroplanerna vad gäller digitalisering och införa nationella IT-strategier, 2 stycken för skolan. Det vet vi om. Vad vi däremot inte vet är när detta ska vara klart. Skolverket har skrivit fram förslagen utifrån idén att de nya kurs- och läroplansförändringarna ska träda i kraft hösten 2017. När jag ringde Filip på utbildningsdepartementet i förrgår och frågade, hallå, när kör ni? Så sa han, aha, det har vi inga beslut på än. Så det finns en höjd för att kunna börja 2017, men det kan mycket väl vara så att regeringen säger att det här inte ska komma igång för 2018 eller 2019, det vet vi inte. Men vad är det vi vet då? I somras så kom det ut ett utkast, och det är ungefär det som har skickats till regeringen, på hur kurs- och läroplanen kan förändras. Och jag tänkte visa ett par nedslag från förskola till gymnasium på hur texterna förändras. Och sen tänkte jag prata lite om hur de inte förändras. Och så kan vi titta lite grann på det. Så om vi börjar med förskolan. Vad man går in och gör där, det är att man går in och ändrar i liksom det centrala innehållet. Och i de övergripande texterna. Man skriver om texten och förstärker vad gäller digital teknik på olika sätt i generellt. Man går också in och ändrar i den texten som heter normer och värden. Där man skriver den ökade digitaliseringen medför möjligheter och risker som ska uppmärksammas i förskolans arbete med normer och värden. Och jag vill säga, jag var jättetydlig med att det här är absolut inte beslutat än. Det här är ju underlag som kanske beslutas förhoppningsvis snart. Om vi då går in och tittar i grundskolan. Vad säger man där då? Ja, i läroplans texterna så går man in och ändrar en hel hög. Man går in och skriver om hur digitaliseringen påverkar individ och samhälle. Och man pratar om begreppet digital kompetens som man också har förstärkt i texten. Då. Normer och värden, samma sak. Den textsnutten förändras i förslaget också på samma sätt som i förskolan. Målen förändras också vad gäller skolans mål i grundskolan. Där man då går in och skriver man ska kunna lösa problem och omsätta idéer i handling på ett kreativt och ansvarsfullt sätt. Och kan använda såväl digitala som andra verktyg och medier för kunskapssökande, informationsbearbetning och så vidare. Och så lägger man till en hel hög om etik också. En annan ändring, det är på rektors ansvar. Här skriver man in
Att man ska ansvara vad gäller arbetsmiljön då. Att man ska ha tillgång till handledning, läromedel, god kvalitet och andra lärverktyg för en tidsenlig utbildning. Och där då bland annat bibliotek och digitala verktyg och så vidare. Så man lägger in en förstärkning där att detta är så här basnivån som man behöver uttrycka. Om vi sen går in och tittar på lite andra områden, så om man tittar på samhällsperspektivet som Linda var inne på, ja, då går man in i samhällskunskapen och man ändrar syftesparagrafen där. Man ska kunna ges möjlighet att utveckla kunskaper om hur samhället påverkas av digitalisering. Man går också in i punktlistorna och skriver att man ska kunna förstå digitaliseringens betydelse för samhällsutveckling inom olika områden, till exempel påverkan på arbetsmarknad och infrastruktur, förändrade attityder och värderingar. Inom svenskan, om vi går in på det här med procedurell retorik som Jonas pratade om igår, eller om man vill computational thinking som Linda pratade om idag, från vilken tradition man kommer ifrån, så skriver man in eleverna ska även ges möjlighet att kommunicera i digitala miljöer med interaktiva och föränderliga texter, säger man i svenska. Det vill säga att man skulle mycket väl kunna tänka sig en algoritmbaserad, procedurell text som man ska kunna jobba med, eller till exempel text i ett spel eller en interaktiv berättelse eller så. Just den digitala samhällskunskapen är ett område som jag själv har varit engagerad i ett bra tag och har inte känt att det har funnits en bra samtalsyta kring digital kompetens. Och för, ja, det är 1,5 år sedan drygt nu, så sa Helene, var är du någonstans? Henriksson. Där bak. Hon sa, Kalle, kan vi inte göra något åt det här? Starta en Facebookgrupp typ. Så gjorde jag det. Så tack Helene. Och nu är det runt 2000 medlemmar i gruppen Digital samhällskunskap, och ni är jättevälkomna att vara med i det samtalet om just samhällets digitalisering. Det är en, tycker jag själv, trevlig grupp med mycket goda tankar ifrån många som delar om de frågorna. På samma tema, om man gillar att podda, så kör vi en podd som heter Digital samtal, där vi diskuterar den här typen av saker, och det senaste avsnittet kom igår och handlar om det vi håller på med nu på Maker Days. Programmering, hur ser det ut då i det nya förslaget i kurs- och läroplanen? Ja, i matematiken så går man in och skriver att man ska kunna utveckla kunskaper i att använda digitala verktyg och programmering för att kunna undersöka problemställningar och matematiska begrepp. Så där dyker begreppet programmering in i förslaget. Och detsamma gäller inom tekniken. Så ser man också att man ska kunna till exempel jobba i 7-9 med tekniska lösningar som utnyttjar elektronik och hur de kan programmeras. Så där lägger man också in tyngden på programmering. Och jag skulle säga, just vad gäller programmering, så är tyngdpunkten inom teknik och matematiken så som man tänker sig. Det fanns en diskussion tidigt i utredningssärskilt, det var ett nytt ämne, programmering i grundskolan. Eller sådär. Man landade i att man förstärker upp matematik och tekniken primärt. Och sen andra facetter av digitalisering då, som ni märker i de andra ämnena. Jag använder mycket det här begreppet skapande med IT som material just för att särskilja hur IT som material skiljer sig från annan användning av IT i skolan, där man använder datorn som ett verktyg i andra ämnen. Att jag använder Word för att ordbehandla eller sådär, men där jag använder IT som ett material i sig självt som ni har prövat på att jobba med här under dagarna. Och där kan man se förändringar i kurs- och läroplanen som förslag vad gäller slöjden. Och här får man ju ha lite god vilja, ska man säga, med de här skrivningarna. Man går in i slöjdens material och skriver en ändring där med varandra och med andra material, till exempel nyproducerade återanvända material samt digital teknik. Så man ser att det ska kunna föras in och användas digitala tekniska apparater i slöjden, om man nu... Sen nivån på det kan man ju såklart diskutera från ett ände till en annan. Vad är ett digitalt verktyg? Är det en dator eller en laserskärare? Inom tekniken så pratar man om att kunna... om den egna användningen av tekniska lösningar och hur man jobbar själv med det som en förändring i syftet. Där man också kan se det. Så gymnasieskolan
Hur ser det ut där? Ja, i läroplansdelarna så gör man lite som i grundskolan. Man förstärker hela begreppet digital kompetens generellt sett i gymnasieskolan. Och sen gör man precis som i förra grundskolan, ändrar texterna vad gäller normer och värden. Man går in i rektors ansvar på samma sätt som i grundskolan ungefär. Och sen så gör man också ändringar ner i kursplaner, men jag valde att jag skulle stå här och harva gymnasieskolans kursplaner i en timme, så det gjorde jag inte. Men det man håller på att titta på, det är hur man kan bredda innehållet av programmering och kunskaper om digital kompetens bredare än i de spår som man hamnar i, program och inriktningar som man hamnar i gymnasiet idag. Men som sagt, allt detta, det är ju just nu hittar på. För det har inte klubbats av regeringen än. Och vi vet inte. Men det förefaller väldigt troligt att det här kommer ske. Och frågan har också ställt till regeringen hur man tänker om resurser. Nu om man då ska lära ut och undervisa programmering så behöver man rimligen börja med någon form av fortbildning. Och där har regeringen varit tydlig att man ser att det här är skolhuvudmannens primära uppgift att lösa den här frågan. Och sen kommer de kanske stötta med olika typer av insatser. De har pratat om motsvarande aktiviteter som mattelyftet och så vidare, men inom de här områdena. Men de har inte satt ner foten exakt på vad det här skulle kunna vara. Man diskuterade också möjligheten att skapa en särskild motsvarande som matteläslyftet modell av kurs, lite som det som Linda pekar på också, där man jobbar i liksom online-miljö men med lokala grupper och så vidare. Men riktat för skolledare inom digitalisering, digital samhällskunskap, ekosystem och sånt. Då håller man på att titta på hur det där skulle kunna gå till, men det är inte klart än heller. Men ambitionshöjden är, tror jag, att kunna komma ut med sådana saker under nästa år. Det är lite svårt att prata med Skolverket och regeringen om det här, för de är väldigt hala just nu. Jag har ringt och sagt, men vi har 400 lärare här snart i Göteborg, så nu måste ni säga hur det är. Och de bara, sådär, glider omkring. Och, ja. Så jag kan inte vara mer exakt än så här tyvärr. Jag hade önskat att det kunde vara det, men det gick, jag kom inte längre än så. Så det är på sin plats att fundera så här, för en sak vet vi vad gäller fortbildning i skolan, och primärt så uppstår det främsta lärandet, det är ju när en lärare lär en annan lärare och man lär med sina elever. Och vi vet att effekten av att gå på kurs är förhållandevis låg, generellt sett. Och det skulle kännas tråkigt för mig och alla kollegor att arra en grej i två dagar med låg effekt. Så vi vill ju försöka mota Olle i grind på något sätt, va? Så man kan fundera över så här, vad gör jag när jag kommer hem? För nu har ni massor av saker färskt i minnet här och nu. Och det är bara att gå till er själva, hur ni gör för att få elever att komma ihåg saker och ting. Och minnas saker och ting. Eller om det är någon som har läst Kahnemans Tänka snabbt och långsamt. Har vi någon sån som gillar Kahneman här inne? Ett par stycken. Vi vet det här med att om jag repeterar en kunskap ungefär nästan innan, men inte när jag har glömt av den, så fäster man den bättre än i andra sammanhang, förefaller det som. Och så en bra grej är att faktiskt ta tag i saker på en gång. Bestäm på vägen hem med en kollega, ska vi inte göra det här nästa vecka? Ska vi inte pröva att göra den här grejen? Ni kan fortsätta provtänka i er egen praktik. Jag skulle jättegärna se att ni testar mera saker. Pröva. Utforska, dela. Och om ni delar saker så vet jag, vi har god empiri från Mikroskola-projektet, att ni föredrar att dela saker med en kollega på skolan. Sen i mindre utsträckning delar ni med andra på skolan. I ännu mindre utsträckning delar ni med andra i kommunen eller så. Det är lite läskigare. Och det är skitläskigt att dela saker och ting med 1000 personer i en Facebookgrupp. Det kan vi se när vi ser datan på antalet Facebook-inlägg och så. Solklart. Och det är så tråkigt att det är på det här viset. Och jag har ingen superlösning på hur vi kan ändra på det. Annat än att verkligen be er att våga utforska att dela saker med 1000 pers. Vad är det värsta som kan hända? Så engagera gärna i de här nationella grupperna. Det kan vara Makerskola-gruppen, Teacher Hack, en annan bra Facebook-grupp att dela i. Vad som händer om man delar saker i Makerskolas Facebookgrupp. Då ska vi ta och glida dit.
Eller vi kan göra så här. Om man går till Facebook-sidan Makerskola och skriver ett inlägg där, så har frågade jag Gunnar i somras, tidigt somras, har vi Gunnar här någonstans? Ligger han och sover här bak, va? Han har typ, jag frågade Gunnar om kan man inte liksom spara det här på något sätt som är, ja, nu fick ju mitt internet gå ner såklart. Ja, så kan det vara. Jag frågade honom, kan vi inte spara det här på något sätt som händer i en Facebookgrupp? För som ni vet så är det som sker i en Facebookgrupp här och nu vara, och kommer man in igen så är det som fanns i Facebookgruppen för ett år sedan borta och glömt för tid och evighet. Så vi klurade lite granna och Gunnar tillsammans med kollegor hackade ihop en liten lösning som suger ut allting som man skriver i Makerskolans Facebookgrupp och sparar det i en WordPress-blogg som vi har byggt till en kunskapsbas som ett dolt inlägg, så det postas liksom inte automatiskt. Men någon gång i månaden så går vi in och går igenom de inläggen och saker och ting som är av längre beständighet. Någon som har postat en länk till en jättebra film eller en lärare som har gjort någon cool sak eller vad det kan vara. Då blir det automatiskt omvandlat till ett blogginlägg på webbsidan kunskap.makerskola. Kunskap.makerskola.se. Så på den sidan så sparar vi så att säga det kollektiva minnet av vad som händer i Makerskolas Facebookgrupp och gör det permanent tillgängligt för alla som vill dela det. Vi har också etiketterat upp alla de här artiklarna så man kan gå in på ämne, på årskurs, man kan gå in och söka på video, fritextsökningen funkar ganska bra också. Sen har vi Fanny i lokalen kanske. Fanny bad jag om hon kunde hjälpa mig i början på sommaren. Kan inte du ta och gå igenom alla Facebook-inlägg sen Facebook-gruppen startade? Och lägga in dem. Och då gjorde hon det ihop med en annan kollega, Bruno. Utan deras jobb hela sommaren så hade vi inte haft 300 inlägg som vi har idag. Så jättetack till er för att ni gjorde det. Vi har också gjort små filmserier på en plats som heter Maker Movies. Man kan hitta dem ifrån kunskap.makerskola också. Om man vill ha 10 filmer om Makey Makey eller Scratch eller vad det kan vara, så finns det YouTube-playlists där. De finns just nu på både svenska och engelska. Samma innehåll om man vill på hemmaplan nörda loss på några olika material. Vi har fått pengar av Internetfonden för att göra 2 nya programserier nu under höst. Så nästa vecka går vi in i filmstudion och kör en programserie om Arduino och en om Microbit som vi hoppas på att kunna publicera före jul. Och har ni inspel till vad ni skulle vilja se att vi gör i de videofilmerna och sånt, så får ni jättegärna höra av er till oss eller posta i Makerskolagruppen. Det vore sjukt kul om ni gjorde någonting om fysik och laborationer för Microbit eller vad det nu kan vara för någonting. Sån feedback är jättevärdefull, för då hjälper ni oss att göra material som ni vill ha. Fortsätt gärna att dela på hashtag Makerskola under året. Och det finns en gäng kommuner, skolhuvudmän, företag och så som är med i projektet och som är här. Men det finns också många som inte är med i projektet Makerskola, till vilken den här konferensen hänger ihop. Är det så att ni som skolhuvudman eller företaget så är intresserade av att gå med i den här nationella testbädden, så är ni varmt välkomna att höra av er. Vi har en gäng aktörer som vill vara med och ambitionen är över tid att kunna skala upp och göra det tillgängligt för så många som möjligt. Och med det så vill vi tacka för oss.